starten har gått. Utifrån nummer 9 See the Shadow. Där framme finns också nummer 3 Midnight Oil och mellan hästar 5 Baccarat. 5 Baccarat tar ledningen före 6 Sea Monster, längre ut 9 See the Shadow. Yrail sedan nummer 1 Havana Red. Sedan 3 Midnight Oil, utvändigt där nummer 7 Oyster Six, vid rail 2 Absolute Spirit. Sedan längre ner också då favoriten nummer 4 Excalibur och 10 Coco Bella. 5 Baccarat, 6 Sea Monster, längre ut nummer 9 See the Shadow, vid rail 1 Havana Red. Mellan hästar sedan 3 Midnight Oil som har 7 Oyster Six på utsidan, vid rail sedan 2 Absolute Spirit. Där sedan favoriten 4 Excalibur och nummer 10 Coco Bella. Men det är 5 Baccarat. Någon längd före 6 Sea Monster och 9 See the Shadow. Som fjärde 1 Havana Red, som 57 Oyster Six. Invändigt där 3 Midnight Oil och 2 Absolute Spirit. Så det är 4 Excalibur och 10 Coco Bella. 5 Baccarat. Där bakom 6 Sea Monster. Utvändigt 9 See the Shadow. Som fjärde nummer 1 Havana Red. Så är nummer 4 Excalibur på väg fram. Har med sig nummer 10 Coco Bella, invändigt också 1 Havana Red. 5 Baccarat, 9 See the Shadow. Här kommer 1 Havana Red och favoriten nummer 4 Excalibur. 9 See the Shadow tar över. Får 4 Excalibur på utsidan där bakom nummer 1 Havana Red. Nummer 9 See the Shadow med favoriten 4 Excalibur utvändigt, som tredje nummer 1 Havana Red, och sedan är det luckan ut till övriga. Det är de tre där framme, nummer 9 See the Shadow, 4 Excalibur och 1 Havana Red som det just nu handlar om. Långt ner nu till övriga, samtidigt som favoriten Excalibur nummer 4 tar över ledningen och utmanas nu utav nummer 1 Havana Red. 4 Excalibur, 1 Havana Red på väg in på upploppet sida vid sida. 4 Excalibur, 1 Havana Red, och det är nummer 1 Havana Red som har kopplat greppet här i början på upploppet. Nummer 1 Havana Red för invändig 4 Excalibur. Nummer 1 Havana Red på väg mot segern. 1 Havana Red. Vilket fint lopp det blev för Havana Red, Fredrik. Ja, vilken ritt vill jag säga. Titta, 700 kvar när Excalibur kommer. Jakob är iskall